kan man spy? Ska vi bara hända det? Alltså det kommer ut ur näsan och du får ju jättesjukt. Det är det hemskaste som finns. Men alltså, har jag vatten då eller kommer jag dö? Jag vet inte om men jag kan börja med det där. Nej, ska vi börja med någonting? Men måste hon ta det på en gång? Ja. En av lagen äter mat till med kanel. Nej, står det någonting om hon måste ta det på en gång? Nej, håll inte för näsan. Men vet du? Nej! Men gör det bara. Jag sväljer, Pess. Alltså, det är vattnet. Vad är det jag gjorde? Jag kan ju inte ens prata normalt mer. Du hör på mig. Jag har ingen röst. Don't try it at home. Fiffi Vittu, he 100 poäng per lagmedlem.